På jullovet planerar jag och min familj att åka på en resa till USA. Det är en resa som vi har planerat ganska länge. Och när man planerar lite längre resor så här, då är det ju viktigt att man räknar efter ungefär vad man tror att det kommer kosta, så att man vet att man verkligen har råd att åka på resan. Och då har vi försökt ta reda på vad olika saker kostar. Vi har bokat en flygresa och den vet vi precis vad den kostar. Den kommer att kosta oss 3012 dollar. Det här dollartecknet är ju det här tecknet som ser ut som ett S med ett streck över som jag har skrivit före trean. I USA när man anger priser så skriver man dollartecknet före. Så då betyder det här att det kostar 3012 dollar. Vi har också hyrt ett hus och det vet vi också vad det kommer att kosta. 1978 dollar kommer det kosta oss. Sen vill vi gå på Universal Studios. Det är ju lite svårt att veta precis vad det kostar, men vi har kollat vad inträde och de saker vi vill göra där kostar. Och då skulle det kosta oss 980 dollar. Sen vill jag och två av mina barn gå på en NHL-match. Och där ser verkar det som att biljetterna kommer kosta oss 182 dollar om vi har tittat rätt. Sen vill vi åka till den här kända nationalparken som heter Everglades. Och då är det lite olika inträden och turer och sånt man kan göra där som kostar. Och då tror vi att det kommer kosta oss 223 dollar. Vi kommer avsluta resan 2 dagar på Bahamas. Och då har vi bokat en båtresa dit och hotell. Och det kommer kosta 930 dollar. En del av tiden kommer vi också hyra en bil för att åka runt lite grann. Och det kommer kosta 490 dollar. Sen har vi gjort en liten gissning vad vi tror att maten kommer kosta. För en del mat kommer vi laga själva i det huset vi hyr. Och ganska ofta kommer vi också gå på restauranger och äta när vi gör olika utflykter. Och då har vi gissat att det kommer kosta 1200 dollar. Men det här vet vi ju förstås inte nu. Shopping. Det tycker vi är svårt att veta för vi vet inte riktigt vad det finns för affärer och vad vi vill göra. Men där har vi också gjort en gissning på 1000 dollar. Och sen har vi gjort något som vi kallar för övrigt. För vi vet ju inte vad som dyker upp riktigt när vi är där. Vad vi vill göra. Så att då har vi en som heter övrigt som vi gissar kanske blir ungefär 1000 dollar. Det är ju bra att veta vad en dollar är värd ungefär. För att kunna få veta vad det här betyder i våra svenska kronor. Och då kollade jag idag och då står det att en dollar är värd lite mer än 8 kronor. Men om man vill avrunda så ungefär 8 kronor är en dollar värd. I filmkollen som hör till den här filmen, länken här under, så finns det lite frågor till det här. Där ni ska få hjälpa mig att räkna ut vad den här resan kommer kanske att kosta, vad vi tror. Och nu som vanligt så svarar du så gott du kan och försöker göra lite uträkningar eller förklaringar hur du har tänkt. Och sen på lektionen så kommer vi att gå igenom hur man kan tänka och hur man kan räkna ut sånt här.